Jag har lika bråttom att skratta åt allt som jag har att gråta om det. Av alla de allvarliga sakerna är äktenskap det mest sminkiga. När du ger efter för rädsla för det onda, känner du redan det onda av rädsla. Idag sjöngs det som inte är värt att säga. Vem gav dig en så glad filosofi, vanan med olycka? Vid minsta misslyckande, mina vänner, kom ihåg att han inte längre är en vän. I livet som på klockor handlar det om våren. Att lyssna är dock det bästa sättet att höra bra. Du kan bara korrigera män genom att få dem att se hur det är. När vanära är offentligt måste det också hämnas. Jag måste citera mig själv eftersom jag alltid är den som attackeras. I konst behöver du inte förstå saker för att diskutera den.